bidrag som går direkt till final och vilka två bidrag som går till andra chansen. Nu är jag nervös. Känner av nerverna här bak. Det första bidraget som går direkt till final är... Melodi nummer 3, Take a Chance med Robin Bengtsson! Om jag skulle gå direkt i final så skulle jag nog känna en stor lättnad, för det är ett sjukt stort spänningsmoment att vara med i den här tävlingen. Andra bidraget som går vidare till finalen i Friends Arena är... Melodi nummer 1! Vi går vidare. It would be a dream come true. Oh my god. Alla de här åren av slit som man då inte har sett, men som jag har kämpat med, skulle ha lett till det här supermålet. Det första bidraget som går direkt till final är... Melodi nummer 7, King of Pain med Anna Bergman! Om jag skulle gå vidare direkt... Lena är... Melodi nummer 3, Bulletproof med Dotter! Alltså, om jag skulle gå vidare direkt i final, jag tror jag skulle bryta ihop. Ja, men att inte hamna där jag hamnar sist, att liksom veta att ja, nu har svenska folket ja, men mitt hjärta, jag har deras hjärta, det skulle kännas helt magiskt. Till final är... Melodi nummer 7, Winners med Mohammed! Två bidrag kvar och för den ena är det dessvärre över. Och det står alltså mellan Mariette och Faith Kakembo. Den andra finalisten, det bidrag som alltså går direkt till finalen, är... Och det första bidraget som går direkt till final är... Melodi nummer 7, Rain med Hanna Färm!
hade gått vidare direkt till final så hade det betytt så otroligt mycket för mig. För jag har drömt om att stå på stora scener så länge. Det andra bidraget som går direkt till finalen i Friends Arena här ikväll är... Melodi nummer 4, Troubled Waters med Viktor Krone. Om jag skulle gå till final vore det helt magiskt. Speciellt efter veckor av förberedelser för att få till sång och rörelser. Och veta att svenska folket har tagit till sig låten och vill se den i final. Jag skulle tänka på min familj och mina...